Du heter altså Stig Rath. Ja. Og du arbeider som? Jeg divisjonssjef produksjon, og det samme som fabrikksjef på Teknoterm i Halden. Ja. Du har vært her i dag på vår kick-off for Iris 2008, der vi har hørt presentasjoner av kunstnere, medverkende og arbeidsplasser. Vi har vært 8 stykker arbeidsplasser i dag, som kommer da at börja sin resa med Iris 2008. Med de här presentationerna då i minne efter dagen, vad ser du fram emot allra mest under det kommande året? Jag ser ju självklart mest fram emot vårt eget projekt. Men det är väldigt många reflekterade firmer som är här idag. Det blir stor variation och konstnärerna verkar väldigt spännande och väldigt bred variation på dem också. Så jag gläder mig till att så följa både vårt projekt och de andra projekten. Mm. Och mer specifikt på era projekt, vad är det du tänker dig? Vad får du för bild framför dig? Det är ju mest engagemanget hos medarbetarna, glädjen vid att man intresserar sig för dem och för organisationen. Rätt för att bli fokus bara på tal, ekonomi och prestationer. Så det att ha det roligt som du säger. Mm. Ja. Mm. Du pratade i pausen här om att kärlek är att inte säga utan att göra. Ja. Kan du koppla det till det här projektet på något sätt? Ja, jag liker ju att det är handling. Vi är ju gärna som ledare så blir det väldigt mycket prat. Och därför är det ju väldigt moro att se sånt som Maria som ska dansa eller ja, i alla fall bruka kroppen. Mm. Att det är fysiskt. Det syns jag flott. Mm. Och kommer din arbetsplats att säga när du kommer hem efter den här dagen tror du? Ja, forløpig så er jo vi i den forberedelsesfasen, så det som er fint er jo at prosjektgruppen er engasjert. Men sånn fremover så det er jo veldig positivt at Maria snakker med alle hos oss. Vi har jo 80 ansatte og alle er involvert, og det tas godt imot at man, det er noen som at man er interessert i det man gjør. Mm. Og om et år når jeg står her og frågar deg, vad detta har gett er på Teknoterm, vad kommer du svara då? Tror du? Det vet jag ju inte nå. Nej, jag kommer helt säkert att svara att det har varit fint. Det tror jag. Så men utfallet, det känner jag, det är processen som man säger är det viktigaste och det gläder jag mig till. Stort tack.